Lösa ekvationen exakt, det betyder ni behöver ingen miniräknare. Så har vi 2x är lika med 6 upphöjt till 2 kan vi räkna direkt, det är 36. Och då dividerar vi med 2, med 2, så att det blir bara x där nu, så har vi 16, 18. 16 sa jag, 36 skulle jag ha sagt. Och sen b. X upphöjt till 2 minus 6 är lika med 0. Så om vi har adderat med 6, båda led då, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 6. Den här är andra grad som jag måste ta rutan ur. Båda led, så att de tar varandra där, så har vi x lika med positiv negativ rutan ur 6. Ni behöver inte göra mer. C. Tar vi där. X upphöjt till en tredjedel är lika med 2. En tredjedel, jag vill ha bara x upphöjt till 1 egentligen. Så för att få bort en tredjedel, jag måste upphöjt den till 3. Därför att det finns en potenslag som säger så här. A upphöjt till x upphöjt till y är lika med A upphöjt till x multiplicerar med y. Så om jag multiplicerar den nu så får jag x upphöjt till en tredjedel multiplicerar med 3 är lika med. Så ni ser jag har upphöjt den till 3 i vänster led. Jag måste göra det också till höger led. Så 2 upphöjt till 3 är 8. Och den här blir det 3 tredjedelar. Så får jag x upphöjt till 1 är lika med 8. Eller rättare sagt, x är lika med 8. Det är motsatsen till c. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 2. Vi gör exakt likadana, men det är motsatsen, upphöjt till en tredjedel. Upphöjt till en tredjedel. Så att de tar varandra, så har vi 2 upphöjt till en tredjedel. Många kanske kan skriva på det här sättet. Tredje roten ur 2. De är likadant. Inga problem med dem. Att skriva på två olika sätt.